Och det hände sig vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Då färdades alla var och en till sin stad för att låta skattskriva sig. Så gjorde och Josef, och eftersom han var av Davids hus och släkt for han från Nazaret i Galileen upp till Davids stad Betlehem i Judeen för att låta skattskriva sig jämte Maria, sin trolovade, som var havande. Medan det vore där hände det sig att tiden var inne då hon skulle föda, och hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en krubba, ty det fanns icke rum för dem i härberget. I samma nejd vore då några herdar ute på marken och höll vakt över sin jord. Då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet kringstrålade dem, och de blev o mycket förskräckta. Men ängeln sade till dem, varen icke förskräckta, se, jag bådar eder en stor glädje som skall vederfaras allt folket. Ty, idag har en frälsare blivit född, och han är Messias, Herren. Och herdarna skyndade åstad till Betlehem för att se det som där skett, och som Herren kungjort för dem, och se, det funno Maria och Josef och ungen i krubban. Och när de hade sett det, omtalade de vad som hade blivit sagt till dem om detta barn, och alla som hörde det förundrade sig över vad herdarna berättade för dem. Men Maria försökte gömma och begrunda allt detta i sitt hjärta, men se, det gick icke, ty herdarna hade sålt storyn för 30 årslöner till Aftonbladet. Och herdarna vände tillbaka och prisade Gud för allt vad de hade fått höra och se, alldeles så som det hade blivit dem sagt. Imorgon ses vi igen, då blir det action. Hej så länge!